Sju månader efter det första integrerade flygtestet av SpaceX Starship är nästa prototyp äntligen flygredo och den här gången har SpaceX lärt sig mycket från aprils spektakulära missöde. Det här är rymd Hallå då, Lekanus här och välkomna till detta senaste avsnittet av Rymdtidsdag. Så jag ska inte dra ut på detta för mycket och det är också därför jag säger att jag inte ska dra ut på detta för mycket och det är också därför jag går in i den här metadiskussionen om att dra ut på saker för tittartid. Och ändå sitter ni som får och ger mig era värdefulla tittarminuter. Tack för det! Hur som helst, Starship 25 står stackad på Booster 9 och har genomgått en utdragen och noggrann testkampanj de senaste månaderna. Så, vad gör att den här raketen har mer chans att lyckas än den förra? Den största förändringen SpaceX har gjort är faktiskt inte på raketen, utan på vad SpaceX själva kallar för “Stage Zero” eller “steg noll”, men som vi vanliga människor kallar för “uppskjutningsrampen”. Sist Starship flög hade SpaceX valt att inte gräva ut en flame trench, det vill säga en grop slash tunnel där avgaserna ska riktas om och forslas bort på ett kontrollerat sätt. Istället hade SpaceX bara en stor betongplattform under raketen. Detta tyckte inte Super Heavy Booster 7 om, så den tog eget initiativ och grävde ut en flame trench under de sista sekunderna inför uppskjutningen och i processen spred ut SpaceX fina betong till hela Boca Chicas strandområde. Bland annat fick bränsletankarna sin andel betong samt NASA SpaceFlights kamerabil. Men en totalförstörd uppskjutningsramp bestämde sig SpaceX för att bygga upp den betydligt tuffare och mer raketsäker. Men inte med en traditionell flame trench utan med en stålplatta, vattenkyld genom tusentals små vattensprinklar typ. Denna har sedan genomgått tester som ser helt förtrollande ut och har även använts under statiska motortest för Booster 9. Och det ser ut att funka alldeles utmärkt. En annan markant förändring vi sett sedan förra flygningen hoppas SpaceX kunna hjälpa Starship att separera från boostern, något som sist inte gick riktigt helt som planerat. Nu planerar SpaceX att tända Starship 25s motorer medan den fortfarande sitter fast i Booster 9, en process som kallas för hot staging. Men hur funkar det? Kommer inte elden bara spruta rakt in i boostern då? Well... Jo, men det är här SpaceX lånat ett knep från gamla sovjetiska raketer, eh, nämligen en Hot Staging Ring. Kjolen mellan Starship och Super Heavy har nu öppna ränder där avgaserna ska kunna fly undan under den korta tid motorerna kör samtidigt som stegen sitter ihop. Förhoppningsvis kan denna metod få till en sömlösare separation, men det kvarstår såklart att se. Men när får vi se det då? Eh, det senaste vi har att gå på är en tweet där Elon Musk säger att SpaceX kommer få tillstånd i tid för en uppskjutning så snart som på fredag. Det är såklart väldigt osäkert, som alltid med raketer och i synnerhet med Spacex testflygningar. Men om inte på fredag så sannolikt nästa vecka. Jag kommer göra som så att jag skapar en kommande livestream som jag publicerar i samband med den här videon. Och om den preliminära uppskjutningstiden förändras så ändrar jag även tiden för själva livestreamen. Så om ni går in på streamen och klickar på bjällran kommer ni att bli informerade när jag går live ett par timmar innan uppskjutningen. Och det är egentligen allt jag har att säga idag. Det pågår såklart väldigt mycket inom rymdindustrin mellan de här glespublicerade videorna, men personligen finner jag Starship-programmet mest intressant. Hur som helst så borde vi ha en liten sektion i slutet av de här videorna dedikerade till övriga händelser, eller hur? Och för idag då, sen sist jag gjorde ett sånt här avsnitt så har Indien landat med en sån på månen. Och utöver att det är första gången för Indien, så bröt de även en ganska lång och dyster trend av misslyckade månlandningar de senaste åren. 2019 kraschlandade en israelisk månlandare och i år har även Japan och Ryssland bidragit till månens kratrar med sina sonder. Så grattis Indien! Era ingenjörer och vetenskapsmän åstadkom något som bara tre supermakter tidigare gjort. Men med det är jag klar för det här avsnittet, så Lycka till SpaceX! Vi håller tummarna för er och till er som kollat hit säger jag prenumerera för mera så ses vi nästa avsnitt. Ja, nu tänker jag göra. Hej då!